Hej mina favoritpedagoger i Helsingborg. Tack för senast, det var jättekul att få en stund tillsammans med er och vilka härliga diskussioner vi hade. Jag lovade Karin att jag bara skulle sammanfatta lite kort vad vi pratade om så att hon kunde bifoga det till blogginlägget där hon sammanfattar vad vi pratade om. Helt kort så var det så här, vi började med att diskutera min kamera, den som sitter där, den som heter Narrative och som alltså tar två bilder i minuten helt automatiskt. Och vi började titta på möjligheterna och kunde konstatera att förutom då det här att den kan hjälpa minnet, många av er pratade om det här med att vi får stöd för minnet och att vi då liksom kommer ihåg saker och ting, så berättade jag ju hur den förhoppningsvis en vecka då kan hjälpa mig att hitta var jag har lagt nycklarna någonstans. För sannolikheten att den har tagit en bild på nycklarna är ju väldigt stor och med lite så igenkänning. Så gick vi vidare därifrån och ni gjorde kopplingar till att man kunde dokumentera arbetet med barnen i förskoleklasserna. Och så började vi fundera på, kan det till och med vara så att den hjälper oss att analysera det här datat så att vi kan se hur mycket tid vi lägger på pojkar respektive flickor och så. Så det var inget problem att hitta möjligheter, det var jättehärligt att prata mer om det. Men naturligtvis också utmaningar, alltså hur ställer vi det här mot rätten att faktiskt dokumentera, den rätten som yttrandefrihetsgrundlagen ger oss, mot rätten till integritet och till ett privatliv och att inte vara kontinuerligt övervakad. Och vi kunde väl konstatera att juridiskt så finns det inte så mycket vi kan sätta emot här. Alltså lagen är ganska tydlig med vilka rättigheter vi har att ta bilder. Och att vi snarare måste se till att vi hanterar det här mjukt. Att vi diskuterar det här, att vi funderar på hur ska det nya sociala kontraktet se ut, hur ska överenskommelsen se ut. Och det var ungefär samma lösning som vi kom fram till när vi diskuterade det andra problemet. Och då var vi inne på ask.com och vi var inne på alla de här sajterna som vi har idag som kanske inte egentligen, antingen så är de inte menade att vara rumsrena eller så missbrukas de och används för ett helt annat syfte än vad de är tillkomna för. Och i fallet ask.com så är det egentligen en ganska vacker tanke bakom att man ska kunna leverera anonyma svar på vilka frågor som helst. För att kvaliteten på svaren ska bli bra helt enkelt. Man ska kunna fråga om Palle Lundberg är en bra statsdirektör eller om Ingmarie är en bra chef för skol- och fritidsförvaltningen. Och man ska kunna vara trygg med att de svaren man lämnar, de kan då inte spåras tillbaka till något sånt. Men det har ju också lett till att kidsen ställer frågor där som är mindre lämpliga. Och direkt, så ni vet, näthatsdebatten. Och då är det ju naturligtvis så att det här kan ju vara tufft för er som jobbar i skolan, som jobbar nära föräldrar och som ser barnen kanske då missbrukar det här lite grann. Och det kommer in föräldrar och slår näven i bordet och säger, ni måste spärra den här sajten, nu kommer jag på min sexåriga son eller dotter må sitta och porrsurfa och han gjorde det på er utrustning och på ert öppna nätverk och så. Där kan jag, alltså jag blev oerhört glad över hur snabbt den diskussionen kom till att handla om att vi faktiskt inte kan ägna oss åt censur, att vi inte kan på att det blir ett sluttande plan väldigt, väldigt snabbt och det slutar snabbt ut för när vi ska sitta och sätta oss till döms över det här. Och jag berättade också att det är ju inte så att vårt öppna nät är helt okontrollerat. Vi är ju anslutna till Rikspolisstyrelsens barnporrlista. Vi använder på beslut av förre statsdirektören ett filter som heter NetClean som också är väldigt uttalat och uttryckligen mot barnporr och så. Men att liksom vid sidan om det som är direkta olagligheter så är det väldigt svårt och jag skulle säga omöjligt för oss att gå in och gräva i det. Och det känns som att det var det ni kom fram till också ungefär. Och sen pratade vi om det här. Vi pratade om lite statistik som jag lyfte fram till er. Där jag sa att liksom skit i de stora siffrorna här utan fokusera på de roliga grejerna som händer. Jag ska se om jag kan, nej det kan jag inte här. Förlåt. Att 50% av alla 3-åringar internetanvändare har vi länge fascinerats av. Men vad betyder det att 50% av alla mellan 75 och 85 år också är internetanvändare nu? Det finns något magiskt i att de talen möts. Vi pratade om att 5,2 miljoner är aktiva på Facebook, alltså svenskar, fortfarande. Trots att det förs mycket diskussioner om användandet av Facebook så
kan vi ändå konstatera att det är så det ser ut just nu. Så låt oss försöka använda kraften i det. Och ni kunde själv då referera till vilken skillnad det är på draget i er Facebookgrupp jämfört med fronterdiskussionen i den plattformen. Och att ha med trösklar att göra och sånt, att vi ska använda det. Men riktigt, riktigt spännande blev det först när vi började prata om det som jag kallade för 71%. Eller det faktum helt enkelt att 71% av tjejerna mellan 12 och 15 år, svenska tjejer mellan 12 och 15 år, finns på Instagram. Eller det faktum att mobilsurfandet bland 16-åringar har gått från 7% 2010 till 94% 2012. Alltså från, som vi sa, i praktiken ingen till i princip alla. Och att det går så vansinnigt snabbt. Och frågeställningen som ni diskuterade där på ett underbart sätt, det är hur är vi i skolan riggade för att kidsen som kommer in ser helt annorlunda ut från det ena året till det andra. Hur ska vi ta in det här som en möjlighet i klassrummet att från det ena året till det andra så har helt plötsligt alla tjejer börjat Instagramma. Borde vi inte kunna använda det till någonting vettigt? Och lite grann den här klassiska frågan som vi ställer när de kommer tillbaka från sommarlovet. Så här, vad har ni gjort och har ni lärt er någonting nytt och spännande? Så kanske vi skulle låta dem berätta också om de här nya tjänsterna som de provar och som de ser nytta med. Och det sista vi pratade om, det var Mentimeter. Och den här bilden den tog jag när jag kom inklivandes på Tågaborgsskolan på väg upp till er. När det visade sig att skol-Fredrik eller lärar-Fredrik eller vad han nu heter, det här geniet, hade kickat igång den här gratistjänsten, lagt upp den på tv-displayerna på skärmarna runt om i skolan och att eleverna var inne och röstade. Och det tog jag då som ett exempel på hur jag tycker att vi ska bedriva utveckling på ett område idag. Att IKT i skolan inte handlar om speciella skolapplikationer nödvändigtvis, som inte handlar om speciella stora tunga projekt, som inte handlar om att vi måste ha en styrgrupp och vi måste ha en massa resurser och pengar och sånt, utan att vi kan göra oerhört mycket med de här små, enkla, snabba gratistjänsterna. Vi sätter dem på banan och så utvärderar vi efterhand och så lär vi och så rinse, repeat, ni vet, in i snurren där. Det var en snabb sammanfattning och ändå så tog det 7 minuter. Ni förstår själv hur spännande var ni som inte var på plats. Vilka fantastiska 2 timmar vi hade tillsammans. Jag hoppas verkligen att få lov att träffa er igen. Så att, Karin, hoppas att det här var ungefär vad du hade tänkt dig. Och för alla er andra där ute, jag finns alltså på nätet. Ni hittar mig på, maila mig, joakim.jardenberg@helsingborg.se. Eller bara pinga mig i vilken kanal som helst. Just det, en sak till skulle jag visa förresten. Jag pratade ju om att den här tjänsten som jag använder, Trello, där jag lägger upp mitt arbete och de projekt jag arbetar med, de saker som just nu ligger i pipen och sånt. Det hittar ni på j.mp/internetutveckling. Alltså j.mp/internetutveckling. Och har ni en helsingborg.se-mailadress så kan ni direkt registrera er här också och gå in och göra kaos med mina fina tabeller här. Och lägga kommentarer, rösta, tala om vad ni tycker att jag borde sätta mer fokus på. Och vad jag kanske borde sätta mindre fokus på. Vad vet jag. Och hoppas vi ses. Ha det så gott. Hej.